Let it snow, let it snow, let it snow. Med lite olika dimmakord. Det är samma mönster. 1, 2, 3, 4. Om det här är dim 1. Eller också så tar man och flyttar hela handen ett hack upp. Så är det dim 2. I någon annan låt så kommer det att vara dim 0. Och då blir det som att man flyttar ut allting. Så att de här två fingrarna inte får vara med. Så dim 0 är bara en där och en där. Två alltså. Oavsett vilka fingrar man tar dem med. Kan också tas som ett dim 1. Kan också tas som ett A7 och så lägger man tummen på den nedre strängen där. Och så gör man samma sak på din 2. Men det kommer vi till. Få testa, prova er fram. Calypso. All the way.